Ja, hallå igen. Nu har jag friat upp lite mer minne på min dator, så nu kan jag spela in film igen. Vi förlorade ungefär 20 minuter på mitt sista parti här, det senaste. Jag tror inte det var så mycket spännande som missades. Jag tänkte erbjuda ett till avsnitt Slow TV här när jag försöker lista ut hur allting funkar. Jag vill inte förklara krig. Vad jag vill göra är att konsolidera Böhmen. Och bli kung av Böhmen. Så var det också, ja. Kingdom of Bohemia. Ja, det enda jag behöver för att göra det är tydligen 500 guld. Så att det är väl bara att låta tiden gå då. Och sen att det här långtidsprojektet är väl att ta bort den här arvsformen vi har nu som gör till hela tiden är bröder som ärver av varandra. Det känns som att det blir större risk för inbördeskrig då. Nu ska vi se. Min son Boleslav. 100. Following the death sentence of a lowly thief, I asked my son Boleslav what he thought. Okej. Okay. Här återigen frågan då om huruvida jag ska göra honom just. Nej, han är redan just. Ja, jag vill låta honom fortsätta vara det. Sådana där positiva traits ger ju gladare vasaller sen utifrån han skulle bli den som ärver. Ja, min income har gått upp något. Ja, det finns encyklopedi att läsa i och sånt där om man vill. Det gör jag vid ett senare tillfälle. Ja, så jag har liksom ingen plan än så länge. Jag tror att någon av mina bröder förr eller senare kommer försöka göra sig av med mig. Vilket de förmodligen kommer behöva använda intrig för att göra, för det är det som är hans svaga sida. Då gäller det att hålla min spymaster nöjd. Find secrets. Ska min spymaster få göra. Oj, jag skulle ha tänkt på innan var mina bröder är någonstans. Bratislav, inte det min son? Ska vi se. Konrad. Okej. Jag vet inte om det är så att jag kommer kunna hitta några hemligheter som gör att jag kan gripa dem och ta tillbaks deras land eller I don't know. Vi får se. Pengar rullar in som de ska nu. Mysig karta. Det finns säkert något sätt att höja
inkomsterna man får från de här baronierna. Precis. Baronen är inte så där jätteförtjust i mig. Dels beroende på att jag inte har regerat så länge. Sikt 4% att öka och pinn med 25. Det kan vara värt. All for the moneda. Det var mycket rom i den rom och kolan. Just det, min steward höll på med increased default development. Ja. Greve Jaromir av Opava bjuder in mig till en fest. Han är hotad av min dreadful rykte. Mitt fruktade rykte. Jag fruktar. Okej, så dread gör att folk inte vågar hitta på dumheter. Opava. Det är alltså mina vasaller. Yes, I'm his liege. Ja, jag kommer. Jaha, varmt välkommen. Och se om det händer något shit på den där festen. As one plate of food is replaced by the next, my brother Count Conrad goes on and on about ancient military campaigns. And that was how we salvaged that mess. Are you sure I'm not boring you, my lord? Varför inte prata mer om dig? Precis. Låter honom bli. Han gillar redan mig, så vi tar had interesting conversation. Precis, då får jag bättre learning och diplomacy. Ja, jag tycker greve Konrad att mina idéer rörande krigföring är fel. Han blir sur, men jag får discussion of strategy, vilket gör mig ännu bättre marshal. In awe. After having spoken over dinner for a while, Count Jaromir leans over to tell me that he finds it impressive how knowledgeable I am about so many different things. Okej. Okay. Mer ära till mig. Lite mer opinion. Pilarna verkar någonting att göra med vad som hände. Nu ska
ska vi se. Returning home, what a feast. I would remember the day spent in Count Jeremy's halls for a long time to come. Now it's time to wash off the traces of merriment and wine and once more resume my duties as a lord of the realm. Hej då brorsan. Mindre stress får man. Ja, det fina vore förstås om man lyckas hålla ihop familjen. Jag har tre bröder. Konrad, Jaromir och Åta. Alla gillar mig. Bra. Martial lifestyle perk. Oj, oj, oj. Mer skatter och bondehordar, ja tack. Unlock. Då är frågan, är det något som jag liksom... Kan min son Vladislav komma till Pilsen? Jaha, ja. Precis, det är också min son. Klart brorsan kommer. Han ska mäta syran också. Hoppas han inte är en jäkla massmördare den här killen. Nej, den här jättesnälla. Bretislav. Vad snäll kille. Bjuder alla syskonen ser ut som. Borgboy. Också min son. Ja. Nu ska vi se, min spymaster har hittat saker om min brorsa Konrad. Okej. Vad är då denna spännande hemlighet? What? Kunde han alltså använda en weak hook? You asshole. Då undrar jag... Herr Konrad. Eller... Count Saslav var det snarare. Men du hittar ingen hemlighet, din jävel. Bastard. Nu fick han rättigheten att inte komma att dyka upp med lika mycket folk under krig. Och för det fick jag ingenting. En faction har skapats mot kejsaren.
Känns riskabelt att blanda sig i det. Den lilla gormanden. Hon har ätit för mycket. Ska jag låta den vara glatten eller... Oj. Critical stress. Ja, hon får väl äta på den. Tending wounds. Min fru tar hand om brors sår. I don't get it. Han har slagit. Är det han som är min marshal? Eller var det som... Det var det, ja. Han lyckas bli wounded på något vis. Alltså jag känner igen flera av tankegångarna från tvåan, men det är nya menyer och det är fler variabler skulle jag säga. Nu ska jag se. Min kansler är sur på mig. Precis, för det är min bror och title claimant. Bratislav, okej. Okay. Det är min trevliga arvingare. En tänkare, generös, ärlig och medlidande, typ. Hans fru är inte alls nöjd. Med mig i alla fall. Hon är sart dock. Cool. Min son Boleslav här. Jag har för mycket stress nu för att kunna göra någonting åt mina barn. Då ska vi se hos min liege lord. Ska vara, försöka vara in favor med kejsaren här. Jag är inte en smooth talker though. Vad gäller en learned man? Jo då, jag ska vara good learning. Ja, men diplomacy är jag faktiskt riktigt bra på. Nej, vänta nu här. Inte Duke Otto är då, inte jag. Var är jag? Vi tror att samarbeta istället. Nej, inte till bra. Befriending, precis.
Det är för diplomatiskt. Jag har snart 500 guld. Så jag kan bli kung. Or so I think. Det pågår krig utanför min trygga dal här. I have no idea. Okej, nu ska vi se. Då försöker vi skapa kungadömet Böhmen. Mighty King. Så var det med det. Jag har nu en fetare krona. Men var inte detta någon form av mål jag hade? Eller? Har jag alltså ingen physician? Så kan vi inte ha den. Ahead of another feast in the honor of my liege. Kaiser Heinrich, Duke Dedo pays me a visit. Neither of us are in the Kaiser's best graces, he points out, but if we were to provide a spectacular show at the feast, we might improve our standing with him. Jag har ju inte guld. Precis, vi håller oss till lilla och billiga. Nu ska vi se... Okej, jag har ju en court physician. Countess Nojmo mot reducerade skatter från honom till mig. Ja, alltså. Ett till grevskap kan jag allt tänka mig faktiskt. Får jag mindre pengar, men... What an faction? Fick jag ett förgiftat län nu av min gode bror. Snojmo.
gode son. Ta gärna min son som högerhandsman. Mer kontroll. Mer kontroll till mig. Yes, please. Nu ska vi se. Jag kan inte köpa någonting här för det är för dyrt. Mismanaged population. Är det för att min kronomark ligger på andra sidan än ett vasallän så att kontrollen blir sämre eller what's the what's what? Finns det något som höjer? Det är ju samma byggnadstyper. I don't get it. Prayer halls. Men de är så att min gode bror gjorde någonting dumt och därför gav man bort det här länet för att det skulle ge någon trubbel. The mismanaged population till 14 oktober 1076. Det är ju inte ens 2 år. We'll ride it out. Och om de skulle få för sig att resa sig, bönderna. Nej. Kanslern kan nog sluta med hans... Jag vill sluta swaya Baron Bratislav då, där. Abandon Sheen. Yes. Kan inte höja Crown Authority förrän 1086.
Jaha. Utifrån man kör med primogenitur till exempel, då finns det ju en poäng, eller en garanterad poäng ska jag säga, att ge kvinnor lika stor chans att ärva tronen som män. Men just nu undrar jag om det är värt det. Kostar 500 i prestige. Och jag har 4 bröder. Eller 5 arvingar. Jag har massa arvingar. Jag har flera söner också. Well. Jag är bara lite fundersam här. Det måste ju finnas flera lagar än Crown Authority. Realm Military Court. Jag är fortfarande lite fundersam över att jag inte har hittat någon teknologi screen. Min sons arga fru kanske kan vara en idé att försöka få över på min sida. Så att hon inte hittar på dumheter. Jaha. Freden består. Ja, man ska inte ropa hej, det har jag lärt mig. Jag vill bygga på sin holding, inte andras holding. En ny Marshall Perk, liksom. Jaha. Overseer var bra. Q. Vad är toppenkung det här? Ökar ordningen i landet också. Jo. Precis, det gäller att uppgradera sitt hem. Få mera mannar och andra bonusar. Som sagt, försöka, om man är smart så ska man försöka låta bli att kriga än så länge, tror jag.
bara behålla freden och låta landet bli riktigt rikt. Inte skulle titta på kanske. När Ludmilla comes of age. Mm-hmm. Hon ska väl också giftas bort. Treåring. Chernikov. Har ni gända här borta? Tufar. Gotland. Polotsk. Det är här uppe där. Det duger. Det duger. Jaså, de olika adresshusen har valspråk också. They are related and there's a risk of their children being inbred. Ja, de har precis en höjd kusiner, så varför inte? Jag gillar kartan alltså. Very nice. Det här spelet kommer ju ha många år av expansions framför sig. Särskilt blir jättenice. Och sen alla moddar också. Med Game of Thrones och Sagan om ringen och whatnot. Så, då är allierad med Polotsk. Excellent. Your glory is widely known. Station där. Just det. Sura frun till min son. Gillar mig lite mer. Men ja, som sagt, det här verkar ju väldigt lugnt och skönt. Om 10 år kan jag öka Crown Authority. Yay!
ser man någonstans hur lång tid kvar? Ah, där. Hur långt kvar? What? Gislava. Därifrån i Milana. Alltså... What? Konrad är belägrad. Varför har inte jag kallats till kriget? Det är för låg Crown Authority för att jag ska kunna, eller för att han inte ska kunna förklara krig som han vill. Så han har alltså börjat krig själv. Med vem? Han attackerar min son. Jag låter min son ta koll på min bror. Or what? Min son har förut en ganska rejäl realm. Jaja. Jättekonstigt. Min son är alltså allierad med killen härifrån. I Lausitz. Och slåss mot sin farbror i mitt land. Jag kan liksom inte avgöra. Ja, jag låter dem hållas. Det var inte min son som var där, vad jag förstår i alla fall. Jag gillar inte det, det är min favoritson. Som är i krig. Det är dålig war score just nu. Minus 41. Nu har bönderna gett upp där borta. Som lite sura på mig längre. Jag skickade 100 guld till min son. Drottningen inspirerade till rekryter.
Eller springa rekryter snarare, rakt av. Trade upp The Swaying här. Okej. Okay. Jaktmarkerna blir bättre i Prag. Bättre jordbruket. Nu ska vi se, Call to War. En av mina allierade, storprinsen av Polotsk. Krig med Litauen och Estland. Holy War, det var bra. Ja tack. Då ska vi se. Raise all armies. Okej. Okay. Okej, okay, gathering. 5 days left. Vad finns det mer att göra här? Jag leder den i alla fall. Check. Holy Warrior kommer in handy här. Attrition, ja just ja. Det kommer bli besvärligt. Okej. Okay. 500 man, varav 8 riddare. Och... det är Litauen och Estland där. Ja, vi marscherar väl. Får vi se hur mycket... hur mycket... attrition vi får. I hedna land brukar man få löjliga mängder, i alla fall i gamla spelet. We'll see. Och så hoppas att det inte blir inbördeskrig hemma vid under tiden. Lägger också märke till att jag har mer än halverat mina inkomster. På grund av omkostnaden nu då att ha herren out and about. Ja, fortfarande ingen attrition. Aha, supplies. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Kommer jag behöva liksom plundra? Ja, får se. Vi får se. Självklart ska min prins hjälpa mig.